Hej på er och välkomna till Sveklockers testlab. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på Tempur från ett relativt okänt företag som heter Asio. De har den här modellen som heter Levitron Mac 5 och den har lite roliga funktioner som vi inte har sett tidigare på Tempur, så vi kör igång på en gång. Om man inte har hört talas om företaget Asio förut så är det inte det några konstighet överhuvudtaget för de har nämligen ingen som helst närvaro i Norden eller i Europa för den delen heller för de ja, säljs i princip bara i USA vad jag har sett. Det är ett amerikanskt företag, de tillverkar massa olika kringutrustningar till datorer till exempel extern lagring, nätverksutrustning och i det här fallet då tangentbord. De har alltså en lineup som heter Levertron, som är lite så här gaming-inriktade tillbehör och just i det här fallet Mac 5 ett tangentbord med mekaniska brytare. Vi kan börja med lite grunder, helt enkelt. det ser inte så jättemycket ut för världen, det ser lite små-utspacat ut. Men det rör sig alltså om mekaniska brytare, det är från Cherry, det är svarta brytare. Och vi kan ju prata hur mycket som helst egentligen om olika brytare i tempor, men jag tänkte som så att titta på den här frågelådan vi har gjort om mekaniska brytare, eller kolla på vår medlem Huttalas guide i forumet, så får ni veta lite mer om de olika typerna. Just den så sitter den här, de svarta, har en linjärt motstånd. Min personliga preferens är väl kanske att man skulle välja de röda för bättre lite mer allround. Och de svarta blir lite tunga att skriva på tycker jag. De funkar jättebra för gaming men när man väl ska sätta sig ner och skriva så känns de lite tunga. Det här är ju personlig preferens som sagt och vissa tycker de svarta är de bästa. Just mac 5 kommer bara med svarta brytare och det är inte som andra tempor där man kanske kan få välja mellan olika brytare när man beställer tempor. Så man är alltså begränsad till just dem. Det ASIO har gjort på just det här det är en liten specialare. Man har nämligen kapslat in alla brytarna i ett ytterligare litet hölje och det här är för att det ska bli mer eller mindre vattentätt. Vattentätt är ett väldigt starkt ord Vi ska vi inte använda använda utan det är lite mer stänksäkert kan man säga. Det vill säga om det nu skulle hamna vatten på det här temporet och det bara spiller ner här, så kommer det hamna här i botten. Det kommer inte att åka in i brytan utan det kommer att lägga sig runt omkring den här lilla inkapslingen. Sen finns det hål i temporet där det kan rinna rakt igenom. Så tanken är då att man inte ska röra tangentbordet när man spiller på det, utan vätskan ska få rinna rakt igenom. Det här funkar säkert jättebra om det är vatten. Om man spiller till exempel någonting annat, kola, vilket är ganska vanligt, så kan det bli lite värre för då blir det kladdigt. Och det är inte alls lika bra, men ändå en ganska kul funktion som inte är så jättevanligt att se på tempor. Layoutmässigt, det är egentligen inga konstigheter. De, den skarpsynte kanske ser att det finns en Enter-knapp här och den är avlång och det är bland det värsta som finns. Enligt eh, den distributören som ska ta in de här temporen till Sverige så kommer det inte se ut så här på de ja, slutgiltiga exemplaren. Det kommer att finnas en vanlig Enter-knapp då så det är ingenting man behöver oroa sig för. Som ni ser så alltså avsaknas det även en Numpad på höger sida. Det här stämmer inte helt för det följer faktiskt med en jag tänkte att vi skulle ta en titt på den lite senare för det är en liten speciallösning för den där. Andra tangenter som inte är konventionella är ju de här makroknapparna som sitter här på vänster sida. Det är fem till antalet och de går då att programmera med medföljande mjukvara. De fem knapparna kan även switchas över till ett B-läge med en liten knapp här uppe och då kan man alltså få ja, en annan funktionalitet för dem. Så man har alltså en A-bank och en B-bank som man kan programmera. För övrigt kan alla tangenter på hela tangentbordet programmeras med den här mjukvaran så det finns ganska mycket flexibilitet på den sidan också. Ovanför den här bankväljaren så finns det en knapp som heter Win, On, Off. Det den gör är att den stänger av Windows-knappen och det är en väldigt smidig funktion faktiskt. Vissa gametempor tar bort Windows-knappen helt och hållet just för att ja, om man kommer åt mitt i ett spel så dumpar den ner spelet och man, ja, allting går åt helsike helt enkelt. Här har man i alla fall möjligheten att aktivera Windows-knappen igen för att de flesta vill ju faktiskt ha den till lite olika snabbkommandon och, och det är ju smidigt att ha. Om vi går lite längre upp på tempordet ser vi att det finns en liten ratt här. Med den så reglerar man volymen i Windows. Utväxlingen på den är lite i kraftigaste lag, Det tar ganska lång tid att höja och sänka volymen vilket är lite tråkigt. Men den funkar i alla fall utan drivrutiner vilket är helt okej. Okay. Ovanför volymknappen finns det två stycken USB 2.0-portar om man vill koppla in till exempel en mus eller något form av headset eller sådär. Och sen kopplar tangentbordet in i sin tur med två stycken USB-kontakter. Det funkar även med en USB-kontakt men om man har lite svag ström i USB-porten så kan man även koppla in en andra för att det ska kunna funka då med den här USB-hubben i bakkant. Och nu ska vi även nämna det här med att koppla in tangentbord med USB vilket kan vara lite problematiskt om man vill kunna trycka ner många tangenter samtidigt. Vanligtvis måste man ju koppla in den via PS2 då för att få ett så kallad Full-End Key Rollover, det vill säga att du kan koppla in eller trycka ner alla knappar på en gång och de registreras. Det här funkar inte på det här tangentbordet. Det har vad ASIO kallar för någon form av anti-ghosting, det vill säga att man ska kunna trycka ner ganska många tangenter samtidigt. Det här funkar sådär måste jag faktiskt säga. Som max har jag lyckats trycka ner sex stycken tangenter samtidigt, vilket är egentligen då vad USB-standarden klarar vanligtvis. Men det finns vissa undantag där det faktiskt bara går att trycka ner fyra stycken samtidigt. Så det finns vissa kombinationer som absolut inte funkar så bra. Och det här är bland det sämsta jag har sett faktiskt på ett tangentbord med mekaniska brytare i den här prisklassen. Så inte jätteimponerad på den fronten. Den här kabeln är för övrigt slivad med en sån här svart kabelstrumpa, vilket är ganska vanligt på lite dyrare tangentbord nu för tiden. Om vi går vidare och kikar på lite andra funktioner som kanske är lite mer unika för det här så är det att det finns en liten rail här uppe och på den så kan man fästa lite olika tillbehör. I dagsläget finns det bara ett tillbehör och det medföljer faktiskt det här och det är det här. Vilket är lite ytterligare makroknappar som man kan slida på på det här sättet. Som i sin tur kopplas på med ytterligare en USB-kabel som man kan koppla in här bak till exempel. Då får man sex stycken till knappar som man kan ja, programmera med den här makromjukvaran som följer med. De här knapparna är inte mekaniska utan de använder en form av rubber dome historia och det känns ganska svampigt tyvärr. Om man fortfarande vill använda funktionsknappen här uppe så kan man vika upp den och då kommer man åt så kan man vika ner den igen. En kul liten funktion, problemet är att den hamnar lite konstigt till så när man vill komma åt den så hamnar den i en nivå upp. Jag vet inte riktigt om jag känner att det här är någonting jag skulle använda själv när man sitter och spelar just för att den sitter så långt bort. Som sagt, det är en kul funktion, den följer med på köpet och tanken då är att man ska kunna montera andra tillbehör på den här railen. Jag ser bland annat Tanken att man ska kunna ha en fläkt eller någonting som blåser på händerna så man inte blir så svettig. Jag vet inte om det kommer att bli verklighet, men ja, så här är det i alla fall. Om vi går vidare förbi de här makroknapparna så finns det ytterligare tillbehör och det är faktiskt en Numpad-tillsats som ser ut så här. Ja, den är ju väldigt fin den också, den använder i alla fall mekaniska brytare. Och tanken då är att man antingen kan koppla in den här separat, det följer nämligen med en USB-kabel. Så kan man ha den som en separat NAMPAD-del, det finns en liten snabbknapp här till miniräknaren om man riktigt gillar att räkna lite. Men tanken är väl egentligen att man ska kunna koppla på den på tangentbordet. Och det kan man göra på bägge sidorna. Det finns nämligen en flärp här och en flärp här. Och här bakom sitter det USB-portar. Så om vi skulle ta den här sidan till exempel, viker ut här. Har den här lilla tillsatsen, klickar den på plats. Sådär, och nu har vi en på tangentbordet. Funkar ganska bra faktiskt. Känns helt okej, okay. hamnar på ett ganska bra ställe. Och för den som inte vill ha en namnpad så kan man bara rycka bort den och lägga den i en låda till exempel. Om vi går in på själva tangentbordet som sig, rent ergonomimässigt så egentligen är jag inte en jättefan av vad de har gjort med handlovstödet. Det är fast, det går alltså inte att ta bort och det är ganska litet, vilket gör att man hamnar i en lite konstig position med händerna när man ska skriva, vilket är lite Dumt tycker jag. greena det hade varit förlåtet om man hade kunnat ta bort handlovsstödet och bara kunna sätta dit ett eget så man hamnar i rätt position. Men just nu känns det bara som att man ligger och vilar jättekonstigt. Visst, du kan ställa in vinkeln på temporet i olika vinklar och, och hamna så, men det känns fortfarande inte bra. Det känns som att man kommer att ja, belasta handledarna på ett onaturligt sätt och det är inte så smidigt när det gäller tempor i den här prisklassen heller. Vi måste även nämna den här makromjukvaran som medföljer. Den är ganska omfattande, man kan spela in massa olika makron, det är ganska smidigt och så vidare. Alla knappar kan programmeras. Men den här mjukvaran måste alltid vara igång när man använder Tempo. Det vill säga att det sparas inte ner i något internt minne i tangentbordet utan allting måste då ja, ligga i programvaran, den måste ligga i bakgrunden hela tiden. Vilket känns lite si och så. Många vill ju inte ha allt för mycket saker som drar minne i bakgrunden. Men ja, det är väl så de har gjort med det här tempordet helt enkelt. Om vi då skulle ta och sammanfatta Asios Levertron Mech 5 så kan vi ju börja med det vanliga när det jag recenserar tempord. Det är personlig preferens som spelar in väldigt, väldigt mycket med väldigt väljer tempord och allt jag säger är inte den absoluta sanningen helt enkelt. Men det här är vad jag tycker och eh, vad troligtvis många kommer att tycka också. Det jag gillar med just Mac 5 är att man går ifrån lite de här mönstren som de flesta håller sig till med tempo. De brukar vara ganska avskalade, det är inte så mycket ja, funktionalitet överhuvudtaget. De flesta kör mekaniska brytare, några enstaka makroknappar och sen är det klart där. Här tillför man lite roligare saker, man har löst löstagbar numpad del här som går att sätta på den här sidan också man vill köra någon form av makroknappar med den delen. Och Sen har man den här lilla roliga makrogrejen som sitter på en rail här uppe. Det är, det är lite nyskapande helt enkelt, sånt är kul att se. Problemet med nyskapande saker är att de inte alltid är så användbara tycker jag. Så den här macrogain här, jag vet inte, jag tror inte att jättemånga kommer använda den för den hamnar väldigt konstigt. Plus att de här knapparna inte är mekaniska och de känns ganska svampiga. Vilket jag tycker är ganska tråkigt. Nampadelen gillar jag faktiskt ganska mycket, att man kan ta bort den. Jag vet att många inte gillar att ha namnpad på sina tempor och vi kan få ner storleken lite. Plus då att det går att ha helt löstagbar med en separat kabel då. Det är ju ganska bra det också. Begränsningen med att man bara kan välja Cherry MX Black-switchar det är en ganska stor begränsning tycker jag för att det är så svårt att helt enkelt samla ihop alla användare till en grupp och nu ska ni köra svarta brytare. Det jag skulle gärna se någon valmöjlighet där också, att man släppte flera olika modeller för det är många tillverkare som gör det nu. Till exempel Cube med sitt MK85 som kostar händelsevis lika mycket som där 995 kronor. Och 995 kronor är ganska mycket för ett och då tycker jag att det ska stämma in ganska bra också på vad man vill ha. och Jag tycker inte att det här är så jättebra tempo. om jag ska vara helt ärlig. Jag har suttit några dagar med det nu och man brukar vänja sig efter ett tag vid känslan av det och att man kanske får in flowet i skrivandet. Och man får inte det med det tempot helt enkelt. Jag tycker att man hamnar fel med händerna. Det känns inte riktigt rätt. Mycket på grund av det här handlovsstödet då, som är för litet och man hamnar liksom inte rätt. Det, det känns fel. Det, inte allt för bra. Det finns säkert folk som kommer att tycka att det är helt okej. Okay. Men det finns också andra tempor som det känns som att de gör saken bättre. Det har inte full end rollover. Det har inte ens sex end rollover. Det, liksom, det, det känns som att man har gjort några mindre missar där helt enkelt. I det stora hela mac 5, det är ett okej okay tempo men inte mycket mer än så.